Hur står det till med självförsörjningen på ett lantbruk som Österbogård? Om det skulle bli en kris av något slag, då skulle vi nog klara oss ganska bra faktiskt. Men i Sverige i stort är självförsörjningsgraden låg. Bara hälften av det vi äter är också producerat här i landet. Det är ju väldigt lite just i vårt land med hur mycket vi konsumerar. Och det är klart att det är lite skrämmande att den är så låg ifall det skulle hända någonting. Alltså gränser som stängs eller alltså katastrofer av olika slag. Alltså mat behöver vi verkligen allihopa. Så är det generellt med försörjningstryggheten här i landet. Men hemma hos Hanna ser det ganska bra ut. Vi har ju höns här hemma och vi både säljer och har själva. Det räcker till alltihopa och vi gör lite allt möjligt med de äggen. Vi gör pannkakor och bakar en hel del. Det är gott med ägg. Hej då vänner! Här på gården så tycker jag ju att vi är ganska bra faktiskt på det här med självförsörjningen. Vi har kommit en ganska bra bit med det får man säga. Vi har ju ägg och mjölk naturligtvis som vi kan använda oss av. Men sen så har jag min odling, också den lilla odlingen med grönsaker och så. Vad det gäller kött så har vi ju en del sånt själv också. Vi får ju använda, om vi slaktar ett djur här hemma så får vi ju använda det själva. Vi får inte sälja det till någon om det är inte kontrollerat. Men just vi själva kan använda det. Om det skulle bli en kris av något slag, då skulle vi nog klara oss ganska bra faktiskt. Hur har det då gått med årets skörd i Hannas trädgård? Ja, men självförsörjningen från den lilla odlingen är ju betydligt mindre än vad det brukar vara. Men ändå helt okej, skulle jag säga. Ja, i år har jag ju ägnat otroligt lite tid till min odling egentligen. Jag är ganska förvånad över hur mycket som finns här, för jag har ju liksom inte varit här så mycket själv. Men morötter är ju en sån där grej som jag alltid vill ha och som har gått riktigt fint också. Den här var jättefin. Vi använder det ju liksom de fina till oss själva och är det någon som är något fel på så har vi ju hästarna som tycker det är supergott. Så att det är många som gillar morötterna. Potatis och morötter och lök. De behöver ju nästan ingen omvårdnad alls utan de fixar det ändå. Men fänkål och sallad och såna här grejer, det finns en hel del ändå. Alltså vi köper ju nästan inga grönsaker alls under sommarhalvåret. Utan då skördar vi bara det som jag har odlat här. Sen har vi även alltså vitlök till exempel. Det har vi ju verkligen självförsörjande på hela året. Från Hannas trädgårdsodling till Bertils mer exklusiva odling i bevattningsdammen. För på Österbogård är man nämligen också självförsörjande på kräftor. Får vi hoppas att det är några i den. Det är svenska flodkräftor vi har satt i. Och det är ju egentligen den ursprungliga kräften som finns i Sverige. Eller har funnits i vattendrag i Sverige. Men sen kom ju kräftpesten som har gjort att de har försvunnit på de flesta håll. Ganska många. Flodkräftorna är ju ganska sällsynt och betydligt dyrare. Det anses, jag vet inte om de smakar så väldigt mycket bättre, men att det är mer status med svenska flodkräftor så de är ungefär dubbelt så dyra. Vi fiskar varje år och det finns hela tiden. Men nu driver vi ju inte det så intensivt. Vi matar dem inte utan de växer utav det som grönskan och det som de kan äta i dammen. Själva äter vi inte så ofta kräftor, men det händer ju någon gång varje höst. Nu får de här gå tillbaka för de var lite små. Självförsörjning på ett lantbruk
är så mycket mer än maten till människorna. Det handlar om energi, bränsle till maskiner och så förstås maten till djuren. Den stora odlingen då till korna, de har ju nästan självförsörjande året om. Där odlar vi ju den absolut största delen av det de äter på gården. Ja, men man klurar ju ganska mycket på det här med hur man skulle kunna bli bättre, ännu bättre på att vara självförsörjande. Och det är ju inte helt lätt. Den stora grejen tror jag är nog det här med diesel. Att hade vi kunnat byta ut den till någonting annat, ett drivmedel som vi kan odla själva eller något sånt där. Det hade ju varit en fantastisk grej. Kräftor, mjölk, ägg, kött och en viss mängd potatis, rotfrukter och grönsaker. Mycket har de på Österbogård. Men visst måste de till affären. Och där blir det medvetna val. Ja, men när vi handlar i affären, då är vi ju väldigt noga med att först och främst det är svenskt. Eller det är ju egentligen det som är det stora när vi handlar. Både i affären och på restaurang skulle jag säga. Det är inte speciellt lätt på restaurang. Jag skulle verkligen önska att det var betydligt lättare och att restauranger som har svenskt producerat, att de verkligen skyltade med det. Jag tar tomater här nu, för ja, liksom. Det är min lunch. Ja. Att vi inte producerar mer i landet än vad vi gör idag, det har ju att göra med alltså, ganska mycket politiska beslut skulle jag säga och hur handeln fungerar. Alltså, det är ju väldigt mycket priser som styr var produktionen ska vara. Sen är det ju framförallt vad konsumenten väljer i butik eller på restaurang. Efterfrågar man verkligen svensk producerad mat, ja, men då ökar ju såklart den produktionen också. Man skulle ju önska att det var större vikt vid kvalitet eller hur varan produceras. Vi har ju väldigt hårda miljöregler och djurskyddsregler i Sverige och det är klart att det gör ju att priset kanske ofta blir lite högre än vi konkurrerar med andra varor som inte alls följer de lagarna. Men det tycker jag ändå att det har värdesätts mer nu än vad det har gjort tidigare.